Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Revolutions You Are The Revolution Advent Calendar. Och i år så är den jätteliten och söt, tänker man först. Men nu åkte alla ut. Åh nej! Det här är inte det smidigaste. Hur ska jag kunna öppna halva då? Hur ska jag kunna visa det här så? Så här ser den ut i år, så de har verkligen gjort om den här lite grann. Men jag gissar att temat för samma är som tidigare år med Revolution. Den här brukar komma till Lyko etc. så småningom. Men jag har beställt den här och I Love Revolution, Friends och Revolution kalendern. Jag kommer också öppna efter den här, fast ni får se dem på kanalen. Glamour Collection etc. Allt det har jag köpt på Revolutions egna hemsida. Jag har inte fått någon tull, men det står ingenting specifikt om tull vid utcheck, så jag kan inte svara för om de förtullar eller om jag bara har haft tur eller whatever. Men det har inte kommit någon tull i alla fall. Jag öppnar 100 adventskalender på kalendrar på min YouTube-kanal det här året. Skönhetsrelaterade, skitkul. Resten av året så öppnar jag inte massa saker. Jag gör sminkvideor, jag gör tutorials, unboxings, hauls, testar nytt smink, massor. Så glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen tycker jag att vi hoppar in i den här. Jag tävlar också ut massa adventskalendrar, bland annat Kix båda, som är typ skitbra i år. Lykos varianter, jag tävlar ut Look Fantastic, The Body Shops. Och det gör jag i de olika adventskalendervideorna. Så dyk in i dem för en chans att vinna. Men nu öppnar vi den här. Revolutions adventskalender brukar vara ganska bra tycker jag, för prislappen är inte jättehög. Den har varierat lite genom åren, men någonstans mellan 500 och 800 kronor, jag vet inte exakt vad den här kostar, det får ni googla reda på. Men de brukar vara bra och det brukar vara bara smink. Så låt oss öppna lucka nummer ett. Det här är såna här små kartonger, då behöver vi verktyg. Den här stackars pincetten ifrån MAC, som jag inte tror görs längre, det är som en fransk applikator. Den har varit med, jag tror att det här är femte året eller fjärde året med adventskalendrar som den är med. Först ut så är det, vad ska jag göra med de här kartongerna, jag slänger dem på golvet som vanligt. Revolutions, ett rött läppstift i färgen Slow har vi fått. Och hylsan och det är samma som vi brukar ha, så jag tror bara att de har ändrat förpackningen lite grann. Ett rött läppstift i första luckan. Jag gillar Revolutions produkter väldigt mycket, men de har ganska varierande kvalitet tycker jag på deras produkter. En del saker är skitbra, som ögonskuggsbasen som jag har använt idag, som jag inte nu vet var den ligger här. Svinbra, en svinbra produkt. Och andra produkter är så här, men holy moly. Jag tror att jag får lägga den här ner, annars kommer de att åka ut. Men, och vissa produkter är så här, gud vad är det här. Men jag tycker kalendrarna brukar vara ganska checka faktiskt. Nästa är Revolutions Liquid Eyeshadow i Mercury. Den här var ju jättefin verkligen. Den hade passat i mitten av mitt öga till den här gröna sotningen som jag har got going on. Nej, men så det är väldigt varierande, men jag tycker att kalendrarna brukar vara väldigt prisvärda och roliga. Speciellt om man är en preteen, har precis börjat med smink, vill utöka sin kollektion, har mer att välja bland etc. Och jag tror att det här är inte riktigt en adventskalender, men jag tänkte öppna den ändå. Den tror jag också är ett riktigt bra alternativ, så kika på båda videorna om ni ändå ska beställa. Sedan har vi fått ett lipgloss, och vi har fått ett lipgloss i färgen Strobe. Det ser ut som att det är genomskinligt med lite glitterpartiklar från blått till rött till, ett sånt där verkligen ett smickrande gloss tror jag som väldigt många kommer tycka om. Vad är nummer 4? Det här är nog ett blush. Eller en bronzer kanske. Man lär sig till slut, jajamän. Man lär sig till slut vilka luckor de brukar ha. Det var faktiskt en highlighter så jag hade faktiskt fel. Det här är Revolutions Condition Highlighter och jädran. Lite peach, lite en blandning mellan peach och champagne. Highlighter, och de här brukar vara jättefina. Jag har flera stycken i min kollektion från tidigare år som jag faktiskt har behållit, och de är så himla fina. Fyra var det, femman är här borta. Det var något litet. Hoppas vi slipper penslarna i år. Där i har vi Makeup Revolutions Brow Gel, och det är i en genomskinlig brow gel. Och de här brukar vara jättehärliga med en liten applikator. Det här brukar vara ganska genomgående samma i alla Revolutions olika kalendrar. Super nice. Vad har vi mer? 6 eller? Vad ska vi ha för något? Lite. Är det här 9? Nej, 9 är... Jag vet inte om det här är 6 eller 9. Jag tar en utav dem. Åh,
Vi har fått en little tiny tiny beauty blender. Den här känns jättemjuk. Det har vi inte fått tidigare år. De kanske har lyssnat på oss ändå då. Superhärlig, den känns väldigt mjuk och god. Så den där skulle jag nog kunna tänka mig att testa. 7 då. Gud, nej men ja, det kanske blir en riktigt bra kalender i år då. I lucka nummer 7 så har vi fått en röd läpppenna som matchar det första läppstiftet. Och det är deras röda läpppenna i ingen färg överhuvudtaget. But it is red and it looks like it will fit. Det är väl ganska, i de flesta adventskalendrarna med mycket smink så får vi nästan alltid ett rött läppstift. För att det är ju ändå väldigt juligt och det är ju en adventskalender även om vi öppnar dem i september. Så. Låt oss. 8, den är stor. I love me some big boxes. We have a palette. I den här så är det Honey Honey Shadow Palette. Åh! Kolla den här jävla drömmen till Smokey Eye. Vi har en svart eller en verkligen en mörkgrå. En mörkbrun och 2 skimmer. Det här kan man göra fantastiska höst- och vintersminkningar med. Åh, vad fin den här är. Den är väldigt stor. But I like that. That's how I like them. Gud vad kul. Honey Honey heter den här. Svinfin mix på ögonskugga. Okej, de har verkligen lyssnat i år. Nu är det den där då som är 6:an eller 9:an. Beroende på hur vi ser på det hela. Hello? Vold? I den här så har vi fått en brow crayon. Ah, det är en sån här, den här har vi inte heller fått i kalendern innan. Då har de nog verkligen ändrat den här kalendern i år. Det här är en sån typ av brow crayon som är som ett vax i pennform. Som du kan använda, lägga i hela brynet och sen borsta den dit du vill ha det. Otroligt härlig typ av produkt. Jag brukade använda en sån här typ av produkt i mitt professionella makeup-artiskit hela tiden. Och då har jag använt Anastasias variant. Men jag tror den har utgått, men de här är skithärliga. Jag tror att Benefit har en liknande. Om inte den också har utgått, men jag tycker jättemycket om den typen av produkt. 11 är väl ett lipstick. Yes, we do have something more pink. Det här är i färgen Baby. Oh baby, baby. Baby, ooh. Älskar den här färgen. Jag hade ett läppstift i den här färgen igår typ. Från Beauty Act som heter Pink Crush. Som är väldigt, väldigt lik. Den tycker jag super mycket om. Så himla fin färg. Jättesmickrande på jättemånga hudtoner tror jag. 10 hoppade vi över eller? För att jag var en sassy bitch. Var inte arga på mig nu. Det blir så när jag är så här flamsig och tramsig. Om jag kunde fokusera så skulle det här gå bättre. Åh nej, vad är du i papper? Det är en pensel. De har i alla fall skippat de här små skitpenslarna. Det här är en snedskuren med långt skaft. Tidigare har vi fått de här jävlarna som är så här korta. Man bara, vad ska jag göra med den här? But we have a long one. It looks nice. Perfekt till den där sotade sminkningen vi pratade om innan. It sounds like baby, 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 ooh. 13. I lucka nummer 13. Så har vi lip gloss, I love lip gloss. Det här är ett lip gloss i sugar jam, också fin färg. Rosa, härlig, I love it. Älskar lip gloss. Och jag tycker verkligen om det här formatet, du vet, när man ja, tycker det är smidigt och lätt att ha med sig. Oh, I really like it. 14. Okej, det här är den bästa revolution hittills. Det säger jag redan nu, mycket bättre än tidigare år. Och då har tidigare år inte varit dålig. Alls. Åh oh, nej, jag fick tag i den innan jag tappade den. Det är en eyeliner, har vi inte redan fått det? Nej det har vi inte fått, läpppenna har vi fått. En svart kajalpenna, perfekt till det där sotiga ögat vi pratade om tidigare. Fan vilken sotig, åh oh, gud, imorgon vill jag göra en svart sotning. Med kanske den där paletten och ett rätt läppstift. Oh, that is sexy sir. Då har vi väl en till pensel här nu då. We do. Vi har en sån här platt som är perfekt till cut creases och packa på skuggor med. Alltså, vet du som gjort du vet, köper dina kalendrar vet, jag vill bara se era svarta sotningar med mycket skimmer. Tänk den här looken med svart utblandat med brunt, skimmer på locket, svart i ögat och röd läpp. Ohoho! Mm, you gonna look mighty fine this Christmas. I lucka 16, eller Christmas, det kan vara vilken holiday som helst, men vi säger Christmas för att det är det jag firar. Vi har fått en ögonskuggsprimer. Den här är samma som vi har fått tidigare år. Den är helt okej. Okay. Det är inte en dålig ögonskuggsprimer. Om jag får välja mellan den här och ingen så väljer jag hellre den här. Så pass är det. Så det är nice till ögonskuggan. Cause I was like baby. Åh, oh, nu kommer den på hjärnan hela dagen. Nu är det lucka nummer 17 hörni.
There's no time to spare. Jag är snabb. Gud, vi har bara pratat i 10 minuter och jag dundrar på. Oh, nej. Why? I did not want you. Den är ju jättesöt, men vad ska jag ha den här spegeln till? Vad ska jag ha det till? Jag vill inte ha det. Oh, jag har inget tålamod längre. Nu är det bara att slita upp det. Vad mer ska jag ha att säga om Revolution? Det är väldigt väldigt samma. Och jag har massor av videor på Revolution. Jag tycker att jättemycket är bra och jag tycker också att ganska mycket är ganska pupp. Sedan har vi en brow pencil i färgen oklar. Det ser ut som en ganska mörk taupe, kan nog vara relativt bra på många. Jag tror att den skulle funka på mina bryn, skulle säkerligen kunna funka på en ljusare bryn, men inte på en mörkare skulle jag säga, utan mina är mörkast och då är mina ganska mörka. Men det handlar verkligen om trycket och hur mycket produkt du lägger. Så it's fine, jag älskar inte när det är färgade produkter som ändrar så mycket från vad ska man säga, person till person. Men det är också inte kul att få 7 läppprodukter. Så det där är liksom en, eller ja, det beror på vad man tycker om. Men jag personligen gillar mer när det är en mixad kalender med så mycket olika saker till många olika steg liksom, så att man känner att man verkligen kan få ut värdet av kalendrarna. Men samtidigt så är det inget kul att få saker som kanske inte passar än. Så att det där är verkligen en vågskål. 19 är det dags för. Den här kalendern har 25 luckor för övrigt, för att det är en brittisk kalender. Så vi har flera att se fram emot. Det här är ytterligare en liquid shadow i Gold Dance, som ser också helt jävla magisk ut. Till de här jävla bruna, hörni. De här. Här har vi en look i sig, hörni. Oj, oj, oj. Då hade jag lagt den bruna, antingen som ett half cut crease, sen skimmer, och sen den här. Mm, I love it. I love it! Åh nej, jag har hoppat över 12 helt. Nu är ni jättearga på mig på andra sidan skärmen. Aj, aj, aj. Det är bra när jag slänger iväg de här grejerna, för att då ser jag när det inte finns något, eller när det finns kvar. Vi har ett lipgloss i färgen Slow, som är i en mer berry tone. Jag vet inte riktigt vad skillnaden är på de här två formulan, men om jag gissar så är de här mer transparenta och de har lite mer pigment i sig. Det är min kvalificerade gissning. Ni får ta den eller inte ta den. Nu vet inte jag var jag var någonstans. På 20 kanske. Jag var på 12. I lucka nummer 20 så har vi ett Flirt Blusher. Oh, den här var ju väldigt fin. Den här skulle vara jättefin på en mörkare hudton. Jag tror inte att den här skulle se grå ut så tidigt. Det är svårt att säga utan att se pigmenteringen, men jättefin. Jag gillar också att de har ändå lagt till den extra öret för att trycka liksom själva temat på kalendern, om man säger det här swirly swirly, på dem. Det gör dem lite mer valda för kalendern. Så var det ju på den här ögonskuggspaletten också. Att den är liksom ändå, den, man vet, har man öppnat kalendern så vet man att den här tillhörde kalendern. 21. Snälla, jag vill gärna ha en mascara om jag får önska Revolution. Och har vi en pensel till den? Men de andra var ju i alla fall inte i småstorlekar, så det gör ju mig glad. Vi har en, åh, nej. Den värsta typen av pensel, vad ska jag ha den här till? Den här är helt platt liksom. Ja, jag vet inte. Orkar inte ens. Ni förstår mig vid det här laget att jag orkar inte ens längre. Öppnat 35-40 kalendrar nu och bara, nej, I don't know. We got another lip gloss. Jag är lite trött på lip gloss nu. Vi har fått, det här är för övrigt ifrån en covert. Vi har fått, okej, inte så många lip gloss. Det kändes som fler. 4 lip gloss. En läpppenna och 2 läppstift. Alltså, det är ju en väldigt tacksam produkt som sagt att ta med i kalendern, och så svårt att bli arg, men I still don't need another lip gloss. Men jag tror att det var sista lipglaset. Nej, jo, i lucka nummer 23 så har vi fått en bronzer, och why? Det här är contour powder i shape, och då undrar jag, oavsett hudton, vem har en contour som är så här varm? Det är inte en contour revolution. En contour är en mörk och kall skugga som ska imitera, eller ja precis, som ska imitera naturliga skuggor i ansiktet. You can't do that with an orange bronzer. It was still nice, but you know. Kom igen, mascara! Nej, borste! Jag vill ha mascara! Alla sminkkalendrar borde ha, oh! Alla sminkkalendrar borde alltid ha en mascara, annars har man gjort något fel. Det här är en sån här borste som är bra till rouge, highlighter, till och med bronzer om man är lite mindre i ansiktet. Alltså det går ju på min stora jävla panna med, men det tar ju en stund. Super pretty. Jag brukar liksom använda sån här till bronzer liksom. Går lite fortare och bara, om ni förstår.
Det här är ju 100% miljoner en palett av något slag. En ögonskogspalett hoppas jag på. Och jag hoppas att den är fin. Då har vi en vinnare. Vad tror ni? Reloaded är det i alla fall. Så den här finns nog i den ordinarie uppsättningen. You're a winner. Åh, du är så fin. Åh, så fin. Okej, jag vet att den är väldigt neutral. Och jag vet att inte alla ska på 10. Men alltså, wow, vad fin. Rosa, guld, brun, passar alla. Komplettera med den här mörka jäveln så har ni ju hösten kirrad, hörni. I'm excited. Jag tycker att det är jättekul att Revolution har gjort någonting annat med sina kalendrar. De har sett likadant ut i flera år. Det är nästan liksom så här, jag har den. Insidan har ramlat av. Nej men liksom, de har sett likadana ut, de har varit likadana så många år. Så det är jättekul att de har gjort någonting annat och den här kalendern är jättefin. Älskar ändå fixen, det var inte så farligt med lipgloss. Det är ju 4 stycken. Penslarna har de i alla fall ändrat till, där var en till pensel, till fullstorlekspenslar och inte de här små jävla ättriga penslarna. Vilket jag tycker är jättebra, den enda penseln som är inte riktigt, pallar inte den här, den går att använda men det känns onödigt. Och sen tycker jag att det är en bra mix, den enda produkten som irriterar mig på riktigt är bronsen. Och sen är det inte ens en brons, det är contour powder, man bara, excuse me sir. Men jag tycker att det är en trevlig kalender, det här är inte heller en speciellt dyr kalender, perfekt till, som sagt, till alla egentligen som gillar smink men tonåringar som precis har börjat med smink, till exempel. Någon som verkligen vill utöka sin smink necessär. Alltså utöka med fler typer av produkter, etc. Så jag tycker att den här är, det är en bra kalender. Jag är jättenöjd. Vad tyckte ni om den? Lämna en kommentar. Glöm inte bort att titta på den här. För att den här, även om det inte är en kalender riktigt, så tror jag att ni kommer att tycka om den. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika in på de andra tävlingarna och de andra videorna. Så syns vi igen snart. Hej då!